Uppgift 5 så ska vi veta en del om andra graders funktioner. Vi har 5 stycken alternativ. Det ska inte stå D där, det ska stå E. Vilket av alternativen skulle kunna ange den här funktionen? Vi har 2 stycken som vi ska kunna ta bort direkt. Därför att här har vi en glad mun. Glada munnar har de som har plus framför x2. Det vill säga den har inte det. Det här är en ledsen mun. Den stryker vi bort direkt. Sen ser vi att den här skär någonstans ovanför 0. Så m, kan vi kalla det, ska ha ett positivt tal. Plus 6 plus 6 minus 6 plus 6. Den kan inte heller vara. Bort med den. Sen får vi faktiskt ta och försöka lösa de här med pekeformen. Om vi kör på a till exempel, så sätter vi det lika med 0. Plus med pq. Minus 4, byttecken 4, delat till 2, plus minus 4 delat till 2, upphöjt till 2, minus 6. Plus minus 2 upphöjt till 2 blir 4, minus 6. 2 plus minus roten är minus 2. Skulle vi fortsätta att lösa det här nu, då skulle vi få i-svar. Och vad betyder det om vi får i-svar? Jo, får vi inte reella rötter. Eller rättare sagt, om vi skulle få reella rötter, om vi skulle lösa de här som vanligt, då skulle vi få 2 svar, så är x1 lika med x2 lika med. Det betyder att då går den här igenom på något vis så här. Då får man de där 2 som rötter. Men får man i svar, då ligger hela kurvan endera ovanför eller nedanför. Så den skär aldrig exakt som den var. Och det är precis det som händer här. Så därför om det var A. Därför skulle vi lösa C och E, då skulle vi få riktiga rötter, reella rötter.